smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories, hey, you know that there are lies. Bad as you are, you stick around, and I just don't know why. If I was your man, baby, you never worry about what I do. I'd be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman serves good things, fist full of diamonds, hand full of rings. Baby, you're a star, I just wanna show you you are. You should let me love you, let me be the one to give you everything you want and need. Now baby, good love and protection, make me your selection, show you the way love's supposed to be. And baby, you should let me love you, love you, love you, love you, yeah. You should let me love you, and let me be the one to give you everything you want and need. Oh baby, good love and protection, oh, make me your selection, show you the way love's supposed to be. Baby, you should let me love you. Adrian med Let Me Love You. Varsågod, Fredrik. Alltså, Adrian, jag tror att någonting väldigt viktigt händer här och nu. Jag tror att en av vinnarkandidaterna till Idol 2016 precis presenterade sig. Ja, jag kan inte hålla med mig. Känslan var att du klev ut ur tv-apparaten och snodde alla tonårshjärtan med dig. Det är precis det här som Idol ska handla om 2016. Hurra! Bro. Också ditt hjärta då, eller? Absolut! Men Fredrik, det här är ju då swag personifierat. Ja, I love it. Du vet. I love it. Adrian, älskare. Och så älskar jag Quincy för att han hittade dig. Ja. Du är våra Melodistjärna. Fantastiskt, bra jobbat. En grej bara. Du är 16. Välj moderna låtar framöver. Men det här var din grej. Jag fattar om det är din favoritlåt och allt det där. Men du ska vara en modern nutida R&B-stjärna. Adrian, det finns inga mallar i den här branschen. Jag tycker att du plockade rätt låt. Jag tror, vad tyckte ni om låten? Okej. Saken är att ikväll var det nästan jag som började gråta, alltså, för att det här är min dröm. Du vet, när jag träffade dig i Angered på förortstouren, hela min dröm var ju att hitta någon därifrån som kan gå hela vägen och gå ut till världsscenen liksom. Och ikväll visade du mig att du har vad det tar att göra det. Och jag är så jävla rörd, alltså. Jag är stolt över dig. Du kommer göra orten stolt. Och det är... don't make me cry, bro. Tack så mycket. Tack.